Explorers affärsmodell bygger i huvudsak på två intäktskällor, sponsrade inslag och kommissioner på försäljning. Varje promenad kommer ha en sponsor. Frisk luft och god hälsa är viktigare än någonsin. Därför vill vi på ICA Kvantum Täby presentera denna promenad. Och under promenaden kommer det lokala näringslivet kunna ge erbjudanden när man till exempel passerar en restaurang eller ett café. Och när promenaden är genomförd får man en reward från ett prisbord baserat på användarens intresseområden. Försäljningen kommer komma via biljettförsäljning till nöjesparker, ljudböcker med mera. Tack för att ni lyssnade.